Jätteroligt att vara här. Linda heter jag som sagt. Jätteroligt att vara här och prata om Finland, för jag är väldigt ofta i Sverige, för jag jobbar en hel del här. Jag är forskare vid Linköpings universitet, jobbar med digitalisering och skola där. Jobbar också med en hel del utvecklingsprojekt kring digitalisering och skola, både i Finland och i Sverige. Men nu ska jag prata om finska skolan idag. Och jag ändrade min rubrik lite grann, så här fräckt, utan att berätta för någon. Jag satte rubriken programmering i den finska skolan. Vad har hänt sedan 2014? Och jag tänker mig att vi tar en liten sån här tillbakablick på att vad har egentligen, hur gick allt det här till i Finland egentligen när vi fick en ny läroplan? För i Finland får vi nya läroplaner vart tionde år. Och 2012 så var det dags att börja tänka på nästa läroplan, som skulle klubbas 2014. Och då hösten 2012 så började man prata om att ja, men skulle det inte vara dags nu att lägga in lite mer digital kompetens, digitalisering, programmering. Det var väldigt många olika ord som bollades i luften. Det begrepp som används på finska så är mer liksom IKT-färdigheter. Men på svenska pratar vi nu om digital kompetens. 2014 i december så klubbades då en läroplan som hade gått igenom i princip en liknande process som svenska läroplanen gick igenom då när er läroplan reviderades, med den skillnaden att vi då fick en helt ny läroplan för grundskolans del. Så det här gäller då årskurserna 1-9. Och det här kompetenshjulet har säkert väldigt många av er sett innan. Jag lyfter det nu bara som en liten grund i resten av presentationen. Man lyfter då in digital kompetens som en av 7 mångsidiga kompetenser som man pratar om. Som man då upplever att ja, men allt det här är sånt som vi nu behöver fokusera på i alla ämnen. Som ett genomgående, vad ska man säga, spår i hela utbildningen från årskurs 1 till årskurs 9 för att, som ni ser där i mitten, få då elever som kan växa som människa och som medborgare. Och nu har vi nummer 5 där, så det är ju den som heter digital kompetens. Men mycket av det som, om ni tänker på digital kompetens och den beskrivningen som finns i Skolverkets definition, så ligger här under till exempel vardagskompetens och multilitteracitet. Så digital kompetens, det här med att förstå samhället och att veta hur vi ska bete oss och förstå oss på ett samhälle som är i väldigt stor förändring. Så det ligger inte enbart i nummer 5, utan det ligger då i alla de här olika delarna egentligen. Hur kan vi hantera ett komplext samhälle helt enkelt? Men om vi då fokuserar på den här digital kompetenskakbiten, så säger vi då att det är både ett föremål och ett redskap för lärandet. Så inleds den definitionen av hur ser vi på digital kompetens i den finska läroplanen. Och det som är nytt här så är just det här att det är inte längre bara ett redskap. Det digitala är inte enbart, vi talar inte längre om att det bara är verktyg som ska användas, utan vi måste också lära oss om det digitala. Och så har vi då 4 delområden. Där man pratade om just det här med praktiska färdigheter, egen produktion, ansvarsfulla och trygga arbetssätt, informationshantering, undersökande och kreativa arbetssätt och kommunikation och nätverksbildning. Så det här är det som skrevs in i läroplanen. Men det som lyftes väldigt mycket i media så var programmering. Och det är ju samma sak som vi nu också ser här och lite som Kristina var inne på också, att det är väldigt mycket fokus på programmering, men digital kompetens är ju mycket annat än det. Men nu kommer jag att prata programmering här idag, i och med att det var den rubriken som jag fick. Men den här artikeln publicerades då i svenska YLE, alltså vår public service media i september 2014. Så det här var då innan läroplanen hade klubbats. Och lite intressant rubriksättning att programmeringen kommer i skolan när man är redo, för det kunde de ju absolut inte vara, för det här är ju någonting helt nytt för skolorna redan då. Och den här, intressant nog, så spreds den här artikeln väldigt mycket, bland annat av Spotifys grundare, och då börjar man poängtera att ja, men det här vill vi också få till Sverige. Och efter det så var det väldigt mycket programmering i media. Och det här är ingenting som ni nu behöver tyda, men lite på samma sätt som också i Måns presentation, att det var väldigt mycket fokus på, ja, men ska alla bli programmerare? Vad ska eleverna egentligen lära sig? Varför ska vi lära dem ett programspråk när det kommer att ändra inom några år? När eleverna går ut skolan så kommer de inte ha någon nytta av det de lär sig idag. Så det var väldigt mycket från och till kring en diskussion kring det här med programmering, som ju har en del. Många har en förutfattad mening om vad är programmering egentligen.
Vad är det då vi vill att eleverna ska lära sig? Man gjorde då också en hel del satsningar från statligt håll. Så varje år, egentligen sedan 2013, så har det då getts ut statsunderstöd i olika former. Det har gjorts en hel del kompetensutvecklingsinsatser där många stora delar har då haft faktiskt öronmärkning för det här med digitalisering. Det har varit fokus på programmering, det har varit fokus på making och övriga delar av digital kompetens också. I Finland har vi något som heter tutorlärare. Där målsättningen är att varje skola ska ha en egen lärare som helt enkelt kan handleda och hjälpa sina kollegor med bland annat frågor kopplat till digitalisering. Det handlar inte enbart om digitalisering, men en stor del av arbetet just nu handlar ju om det, att försöka hjälpa upp situationen så att allt fler känner att de faktiskt har den här kompetensen och kanske också modet och den rätt attityd, kanske fel sagt, men en attityd att man vågar gå ut och pröva det här med digitalisering, för det är absolut inte alla som ser att det här är något för mig, och det känner vi ju igen också här i Sverige. Men tutorlärarna är en satsning då som har fått väldigt, väldigt god feedback, och i dagens läge tror jag att 90% av skolorna har ansökt om stöd för att få en tutorlärare i Finland. Också en hel del projekt, medel för utvecklingsprojekt, där då precis som för kompetensutvecklingsinsatserna så en stor del av dem har också öronmärkts för det här med digitalisering. Mycket av det här statsunderstödet har kommit då under olika nationella program. Det största nationella programmet är då den nya grundskolan. Målsättningen är i Finland, precis som här i Sverige, att vi ska få den bästa grundskolan. Jag antar att alla länder försöker ha samma målsättning. Inte bara den bästa, utan också den mest jämställda grundskolan. Då kan man ju fråga sig, har vi inte alltid haft den bästa grundskolan? Jo, men samhället förändras och då behöver vi också förändra skolan. Så den nya grundskolan är ett projekt som körde igång 2016. Man satsar 90 miljoner under 3 år, 90 miljoner euro, det vill säga 900 miljoner kronor, under 3 år på då bland annat tutorlärare och olika typer av andra satsningar. Det senaste nu som lite grann också motsvarar handlingsplanen här i Sverige, så är att man har ett forum, ett onlineforum där alla, vem som helst, får gå in och dela med sig av sina idéer och också sina insatser och initiativ på saker som man själv upplever att ja, men det här är sånt vi borde göra för att nå den här målsättningen om att ha den bästa skolan. För mottot är att den bästa skolan bygger vi tillsammans. Så det är ingenting som enbart lärare ska göra, det är ingenting som enbart myndigheterna ska göra, det är ingenting som enbart huvudmän ska göra, utan det är någonting som samhället tillsammans bygger upp. LOMA är ett annat projekt. LOMA står då för naturvetenskap och matematik. Luonnon tieteet ja matematiikka, dagens finska lektion. Och där man då 2014 gjorde en satsning från ministeriet på att nu behöver vi lyfta kunskaperna i naturvetenskap och matematik bland eleverna i Finland, grundskolan. Så det är ett annat nationellt program. Och inom de programmen så händer en hel del. Sen har vi också lärarutbildningarna som förstås också behöver motsvara det som sker i skrivning, som har skett i skrivningarna på i läroplanen. Och då finns det ett program också för att utveckla lärarutbildningarna där man har satsat 60 miljoner euro på 3 år. Och förstås har vi också en massa andra aktörer. Universitet som skapar kompetensutvecklingskurser på eget initiativ, föreningar som bidrar på samma sätt som föreningar här i Sverige, och näringslivet drar också sitt strå till stacken. Skillnaden där kanske är då att föreningar och näringsliv i första hand riktar sig direkt till barnen och inte då till lärarna. Men så det har skett en hel del. Men medan då jag ljög, det var inte dagens enda finska lektion, det kom tydligen en till också. Så 2014, då när man började tänka, då när man skulle klubba läroplanen, så då var en av rubrikerna att programmeringsfärdigheterna blir Finlands räddning. Att programmering kommer med i skolan 2016. Det var huvudrubriken 2014. Men 2017 så var det att ja visst, vi är väldigt ivriga på programmering, men det är väldigt få som undervisar i det. Och vi fick alltså den nya läroplanen trädde i kraft 2016, så det här är då alltså, ja, vad blir det? Ännu en halv termin in i att den nya läroplanen hade trätt i kraft.
Och då kommer vi in lite på att, men vad ser man idag i skolorna i Finland? För visst är det så att det är många som inte ännu har hittat dit. Många lärare som inte undervisar eller som bara har kommit igång. Medan det finns många skolor som har kommit väldigt, väldigt långt. Och 2 år är en väldigt kort tid, det får man ju konstatera, för att det händer inte så mycket på 2 år. Och just det här med att vad lär sig eleverna, har vi utvärderat det? Vilka kompetenser får eleverna? Nej, det har vi inte. Utan vi börjar ju nu se vissa tecken och vi börjar ha en del undersökningar som vi börjar se resultat av. Men 2 år är ändå en väldigt, väldigt kort tid. Så visst, vi har vissa skolor där lärarna har tagit steget att ja, men nu jobbar vi med code.org. Och det är ju ett steg på vägen och det är där som alla någon gång har börjat. Och det tycker jag att vi får liksom vänja oss vid det och vara nöjda med det. Att, jag menar, att så länge som man tar ett steg i rätt riktning så att barnen får känna på lite grann vad det kan handla om. Så då kommer vi ju så småningom att komma framåt. För visst lär sig barnen någonting också med det här, precis som vi hörde här innan också. Att, ja, men vi lär oss att strukturera vårt tänkande. Man kan lära sig att bygga lösningar steg för steg. Men sen om man ser på en skola till exempel som har kommit väldigt långt, så kan det vara att det har börjat med en enda eldsjäl. Vi kan ha en eldsjäl som har fått igång resten av kollegiet så att man nu ordnar interna fortbildningar. Bygger material tillsammans och har då allt möjligt från att bygga då med penna och papperprogram till att då bygga sina egna fuktighetsmätare och vattenautomater till att man gör sina egna interaktiva installationer med hjälp av programmering. Och det som är spännande här så att här är ju programmeringen i fokus. I de här första delarna som vi börjar på, då börjar vi med att ja, men nu är det programmering vi ska lära oss. Men när man kommer ett steg längre, eller några steg längre, så då är inte programmeringen i fokus längre direkt. Utan då blir det att ja, men nu ska vi jobba med, vi ska ha svenska, vi ska ha matematik, vi ska ha biologi och vi ska ha bildkonst. Och programmeringen blir som ett lim mellan de delarna. Och det är då som det upplever jag, nu har jag inga studier på det, men det är då som jag tycker det blir spännande, för då ser man ju programmeringen i en kontext. Då kanske man inte behöver ha det här Fortnite för att det ska bli spännande. Utan det kan vara spännande bara av det att ja, men vi ser att här får vi in olika ämnen och det blir mer konkret det vi gör i de olika ämnena. Så de här exemplen på den här sidan, det är ju dit vi upplever jag vill komma. För att i Finland pratar vi också mycket om just det här med ämnesövergripande undervisning. Det vill säga det att vi ska inte bara titta på ett enda ämne och undervisa inom det. Utan försöka samla upp olika ämnen och jobba tillsammans. Det pågår en hel del forskningsprojekt, eller ska vi säga utvärderingsprojekt. Och 2017 gjordes den första utvärderingen, det är en mellanrapport. Och den har publicerats, jag ska lyfta några resultat ur den. Den gjordes våren 2017, så det här var alltså, den är inte riktigt, riktigt ny, men den här är den senaste som har publicerats. Och den enda som har publicerats. Det gjordes bland 60 kommuner. Vi hade 2000 lärare, 200 rektorer och 25 000 elever som var med. Det bygger då dels på ett källskattningsverktyg, motsvarande Lika i Sverige, men i Finland heter de Opeka, Ropeka. Och Oppika. Det finns liksom olika för olika. Det är lika. Så om ni hör någonting om Oppika, Ropeka, Oppika så är det lika. I princip samma som lika. Källskattning. Hur bra upplever jag att jag är på olika aspekter av digitalisering? Och sen använder man sig också av data från ett färdighetstest. Ett test helt enkelt som testar lite ICT-förmågor. Och bland resultaten så... I den här sammanfattningen, det finns en svensk sammanfattning, så om man är intresserad av att läsa lite mer så finns den i den här rapporten. Så säger man att ja, men nu har faktiskt de grundläggande digitala färdigheterna har utvecklats positivt på bara 1 år. Och det är ju väldigt liksom på något vis så känns det ju väldigt, väldigt glädjande att lärarna har insett att nej, men nu kommer något nytt in i läroplanen. Vi behöver lära oss mer för att kunna undervisa det här. Så lärarna har blivit bättre på de grundläggande digitala färdigheterna. Och tutorlärarna har fått mycket beröm. Och det hör man också när man pratar i kommunen att det hjälper. För man har alltid någon person att fråga kring, om man har någonting man undrar över kring det digitala så finns det någon att fråga.
Eleverna är duktiga på mycket, men det finns en hel del svagheter. Lite intressant att man har satt överraskande nog här med, eller att man har skrivit in överraskande nog på att eleverna inte är så bra på basal datoranvändning, för hur skulle de bli det? Man blir ju bra på det man jobbar med. Och dagens barn och unga jobbar ju inte så väldigt mycket med det som vi tänker då på som grundläggande datoranvändning, som Word och e-post och så vidare. Man konstaterade också att lärarna var bättre än eleverna på nästan allt. Så där får lärarna faktiskt lyfta sig. Att man behöver inte vara nervös på det här, men vi kan ju ingenting, barnen kan allt. Utan den här studien visade tvärtom att det är faktiskt så att lärarna kan mer. Och det att det som eleverna kan bättre, så det är ofta sånt som de lär sig utanför skolan. Så det är sådana saker som lyftes. Och när man då kommer till programmering så konstaterar man att både lärarna och eleverna presterar ganska svagt. Så det får man kanske ha med sig, att under ett år, under två år, så inga stora, det händer inte så mycket. Man kan komma igång lite grann, men i och med att programmering är ju ändå, man måste också komma ihåg det, att det är ju en väldigt liten del av läroplanen. Digital kompetens är brett, programmering är en del av det. Så det kommer ju att ta ett tag innan vi då är där, att vi kan ha de här projekten där programmeringen kommer med som en del för att förverkliga det man vill göra, men att det inte är huvudsaken. Nästan hälften av eleverna i årskurs 2 och årskurs 5 har prövat programmering, medan enbart 25% av eleverna i årskurs 8 har programmerat. Så det var ju också lika som det som Kristina sa här innan, att ja, men är det nu så att man programmerar mindre på högstadiet. För Finlands del så beror det här med största sannolikhet på att i högstadiet så har läroplanen har kommit in gradvis i högstadiet. Så den trädde inte i kraft 2016 i högstadiet, utan 2017 på årskurs 7, 2018 på årskurs 8 och så vidare. Så det här är helt rimligt att det inte ska vara så många. Men det här är också något som man ser nu när vi börjar prata. Jag jobbar mycket med kompetensutveckling av lärare i Finland. Och nu börjar det bli ett intresse bland lärare också på högstadiet. Men när får vi någon fortbildning och när ska vi jobba med någonting annat? För de vill inte nödvändigtvis heller ha scratch. Utan vad är liksom nästa steg? Så nu börjar man vakna till det. Men vi måste faktiskt ha den här kompetensutvecklingen också för lärarna på 29. Och när vi ser kort på vad lärarna säger i den här studien, så är majoriteten av kvinnorna så tycker att de har inte tillräckligt kunnande för att möta målsättningarna i läroplanen när det gäller det digitala. Men ändå tycker jag att det är ganska många som ligger på varken eller ditåt. Så jag tycker att det här är ganska positivt ändå jämfört med vad det kunde ha varit. Största delen av lärarna säger att nej, men vi kan inte använda visuella programmeringsspråk, vi kan inte heller textbaserade programmeringsspråk. Och största delen av lärarna hade inte då ännu våren 2017 prövat att programmera med sina elever. Men trots det så var det 25% av åttonde klassarna som hade programmerat och nästan hälften av andra klassarna och femte klassarna. Så ja, statistik är ju alltid statistik, så det kan ju vara väldigt många, samma lärare förstås, som går omkring och programmerar med eleverna i samma skola. Till exempel att det är en lärare som sköter allt, det behöver inte vara så att alla lärare gör det. Men överlag så motsvarar det här det som man möter på fältet, att det här med programmering så har tagits in flitigare i de lägre årskurserna jämfört med de äldre. Så det som man då konstaterar så är att ja, men det kan finnas regionala skillnader i undervisningen i programmering. Och det är klart att det finns, för alla lärare upplever inte att det här ser inte det här som sitt eget uppdrag ännu. Och det är någonting som tar tid. Men det finns inga större skillnader på det nationella planet. Så man kan inte säga att ja, men där storstäderna är, så där får eleverna lära sig allra bäst. Där vet eleverna mest om programmering. Där får alla en jämlik utbildning. Det här är medelresultatet från det här färdighetstestet. Utan det som man då konstaterar så är att det förekommer stor variation inom kommunerna. Till och med inom samma skola. Och att det är samma sak också med kön. Att det är inte skillnad på om man är tjej eller kille beroende på hur man klarar det. Utan det är väldigt individbaserat, individspecifikt. Och därför har man då
nu kommit fram till att men nu behöver vi nog slå fast gemensamma riktlinjer för vad händer egentligen kring det här med digitalisering? Vi har en ny läroplan sedan 2 år tillbaks, men nu behöver vi också börja följa upp det. Vi behöver ha en gemensam vision, vi behöver ha en gemensam tanke om vad är det vi vill göra och vem kan göra vad. Så vi pratar infrastruktur, vi pratar tjänster, vi pratar kompetenser. Och man vill då lyfta alla, man vill lyfta lärare, elever, man vill lyfta föräldrar eller vårdnadshavare, utbildningsstyrelsen, det vill säga vårt Skolverket och olika aktörer i samhället för att då igen försöka hitta det här. Att hur kan vi tillsammans bygga den bästa skolan? Och för att avsluta så kan man kanske konstatera att många har kommit långt. Men många är ännu i startgroparna. Och det är något som jag tror att man får vara nöjd med. För att ju fler som är i startgroparna betyder att då är man ju ändå på väg någonstans. Att det som jag upplever när jag pratar med lärare är att det blir allt färre lärare som tycker att det här är onödigt. Det här är sånt som jag inte vill göra. Utan det är faktiskt en positiv attityd till att ja, men nu, man har i alla fall accepterat att nu behöver vi göra det här. Det finns regionala skillnader, men det är någonting då som vi har en massa flera olika satsningar som vill minska på skillnaderna. Man har kommit fram till att den här systematiska uppföljningen, den behövs. Så det blev jag ju väldigt glad när jag läste er nationella IT-strategi när den kom, att det fanns den delen. Att vi behöver forskning, vi behöver uppföljning. För annars är det ju helt omöjligt att veta om de insatser som görs för oss i rätt riktning eller inte. Och det som jag också har här som sista punkt, så visst vi pratar mycket programmering och det har blivit väldigt mycket fokus på programmering i både media men också upplever jag i fortbildning och kompetensutvecklingssammanhang. Så det är viktigt att lyfta fokus till digital kompetens som helhet så att vi inte glömmer bort allt det här andra viktiga. Inte enbart källkritik och programmering som vi hörde utan allt det andra som också ingår. Inte så lätt att definiera vad det är men det finns en hel del annat att lära sig också. Och med det så ska jag säga tack för mig. Jag är ju helt upptagen av statistik eftersom jag ska prata om det i eftermiddag. Mm. Så jag tycker alltid så spännande det här med skillnaderna mellan dels den upplevda, där barn upplever en sak och de vuxna upplever något helt annat. Och då tänkte jag att det var ett bra sätt att fråga. Finns det i Finland så mycket sådana här initiativ som kodcentrum där man jobbar utanför så att barnen också skulle kunna ha mött programmering utanför? Mm, absolut. Så det ska också kunna vara en förklaring. Och det kan ju vara att någon jobbar hemma och så vidare. Ja. Så det kan ju vara många olika orsaker till det. För jag tänkte att det är en spännande diskrepans. Ja, men precis. Precis. Mm. Men det är också ofta så att om det finns en lärare som jobbar med det så går de in i sina kollegors klasser. Mm. Mm. Så då kan ju den läraren som är i den klassen uppleva att jag har inte gjort något även om man har varit med där. Men det som är den stora skillnaden tycker jag när man hör dig, det är ju hur mycket pengar man tycks ha puttat in ändå i den här satsningen. Att det finns en liksom medveten pengaström också för Men pengaströmmen går ju inte enbart till digitalisering utan det är ju liksom till hela läroplansförändringen. Mm. Ja. Men det är för att man har ett annat tänk. Man har tittat på Sverige. Ja, vi har lärt oss. Man ser... Tack så mycket Linda. Tack. Du kommer tillbaka för du ska vara med i min panel sen. Bra, tack. Några som har hållit på ett tag och som har faktiskt erfarenhet av vad barn faktiskt lär sig när de jobbar med programmering och nära programmerare, det är ju kodcentrum. Och det fick mig, den här funkar inte, det fick mig att bjuda in Lisa Söderlund som är projektledare på kodcentrum och som ska prata om vad barn kan lära sig av att jobba nära en programmerare, inte en lärare eller i skolkontexten, utan det här är faktiskt utanför skolkontexten. Vad lär sig barn egentligen när de lär sig programmera? Varsågod. Tack så mycket.